2105 förklarar med hjälp av figuren formen A plus B i parentes multiplicerad med C plus, plus D i parentes. Jag lika med AC, och med AD, och med BC och med BD. Mm. E, som ni ser i figuren då, är att den här den är inte kvadrat, men den här sidan är basen av den här figuren och den här är höjden. Så arean är AC. Det är samma sak att säga A multiplicerat med C. Och den här eh, figuren, jag en annan den här figuren basen är D men höjden är fortfarande A. Så det Örjan blir det, det de AD, det. det är samma sak att säga A multiplicerat med D. Då har man fått AD. Den tredje figuren har vi höjden är B men basen är fortfarande A, oh, det är lika långt som den där. Så det är A. Ic, C, förlåt, såg jag inte det. Höjden är fortfarande B men basen är c. Så För att, må, för att få... Arean på, på den här är bc. Det är samma sak att säga b. C. Och Det sista då, basen är höjden är b. Det är lika långt som den här. Okay, jag tar en annan. Höjden här är b. Det är lika långt som den här. Basen r, d, dahil ikalong sa danda. For at for aryan pa basen gong arhay din, b, d, sama sakat multiply sa b. Multiply sa d, so for b, d.